Tror du att den fysiska och virtuella klyftan kan elimineras till en mixad värld? Där, fick du stopp. Ja, de flesta tycker att det var ja, men bara delvis. Och faktiskt fler som tycker att det inte kommer att gå än som säger ja. Inspel till dig, Josef. Varsågod. Ja, det var en väldigt bra fråga tycker jag, helt klart. Och den million dollar question, verkligen alltså. Det är inte så, ingen som vet än så länge, om man säger så. Men det är väl det som både min och andras forskning i det här området handlar mycket om, att studera just mötet mellan det fysiska och det virtuella. Därför att vi befinner oss ju ofta i någon form av fysiskt virtuellt rum där vi både har tillgång till det virtuella och det fysiska samtidigt, och vi skapar olika överenskommelser och vi rör oss fram och tillbaka. Så att det beror på hur djupt filosofiskt man går i den frågan. Man kan ju säga att alla sinnesintryck är verkliga och alla rum är verkliga oavsett om de representeras fysiskt eller virtuellt. Därför jag kanske ofta säger fysiskt kontra virtuellt, eller physical virtual eller actual virtual. Medans, ja, istället för att göra skillnad mellan verkligt och virtuellt, därför att jag kanske anser att det virtuella också är verkligt, en del av vår verklighet. Men jag kommer att fokusera här, inte så mycket kanske på filosofi, utan lite mer tillämpat här då på Museum och Science Center-världen, som jag vet att många av er tillhör, och specifikt i ny teknik och nya trender i det här, men kopplat till upplevelser och koncept i detta också, förstås. Museum och Science Center är väldigt spännande just för att de är så i hög grad interaktiva miljöer, och den som kommer till ett museum eller Science Center är så att säga beredd på, eller har på något sätt skrivit under kontrakt på, att nu ska jag interagera, nu ska jag göra någonting spännande här. Så man är väldigt öppen för interaktion. Och här ser vi en klassisk Science Center-miljö i någon slags planetarie här, där man direkt får förväntan att man ska gå fram och trycka eller visa eller vrida eller titta från olika håll eller göra någonting i den här miljön. Vilket man kanske inte alls har om man kommer in i en liknande, om man kommer in i en miljö som är ett köpcentrum eller något annat. Där har man liksom en helt annan förhållningssätt. Men här har man just det här interaktiva, påkopplade på något sätt när man kommer in i den här miljön. Så det är en tacksam miljö att studera och utforska mötet med den fysiska och det virtuella. Och interaktion här kommer jag prata lite grann då just om ny teknik och nya gränssnitt, men också en del koncept som är viktiga för förståelsen av interaktion kopplat till immersiva, som ju är temat för konferensen här. Att, vad är det som är förutsättningar för att man ska kunna uppleva någonting immersivt, eller vara närvarande eller deltagande, eller liksom känna sig i ett med ett rum då. Och så pratar vi lite avslutningsvis om olika trender inom det här tillämpningsområdet. Ja, jag har ju som Monica också jobbat, forskat och undervisat inom det här området i dryga 20 år, och var med i den här första hypen eller vågen kring VR i slutet på 90-talet. Och bilden till vänster där vi just hade den här VR-caven, en sånt här rum, en miljö där man projicerar grafik från utsidan, kunde röra sig, man var magnettrackad så att ens egna rörelser spelade roll i det här rummet. Den här typen av teknik har ju idag ersatts väldigt mycket av det här mer handhållna och det här stora skärmar framför ögonen och så. Och där är ju, även om en miljö i sig, den själva virtuella miljön, kan vara likadan, så är ju gränssnittet här väldigt avgörande för hur miljön uppfattas. I den vänstra här har du ju, som Monica också var inne på, man är ju närvarande med sin egen kropp. Man alltså är ju, du kan se dig själv i skala och relation till det som pågår utanför dig. Men i den här VR-headsetet, head-mounted display-miljön, där är du ju
på ett annat sätt avskärmad från sig själv och har mer transporterats till en värld där du själv är mer abstrakt eller mer som en kamera i den här miljön då, och där din hand är en joystick, så du är mer abstraherad i den här mittersta bilden. Och där är ju liksom finns ju en enorm teknikutveckling här nu i hur de här skärmarna ser ut och om de är helt täckande eller halvtransparenta eller hur de här joystickarna ser ut och vilka sensorer de har och att man till och med kan vifta på dem och få olika typer av respons och sådär. Så det är ju en väldigt stor skillnad, en stor trend som har skett. Och en annan ännu större förändring, för de här teknikerna fanns ju redan för 20 år sedan delvis fast de var mer klumpiga, det är ju att datorn är ju numera så mycket mer kraftfull och så mycket mindre. Alltså de kylskåpen som vi hade för drygt 20 år sedan ersätts idag av en enhet som går ner i fickan och som dessutom är uppkopplad på ett helt annat sätt och som lagrar information inte bara lokalt utan också på molnet och som innehåller så mycket mer sensorer än vad den tidens datorer gjorde. Så att vi är ju en helt annan teknikkontext idag när den här nya vågen av VR och visualisering träder in här, så är ju, som vi är, skulle jag säga, mitt uppe i här nu, så är ju, har vi ju helt andra förutsättningar. Det är helt andra, det är mycket mer tillgänglig tekniken och den är mycket mer lätthanterlig för oss helt enkelt. Sen är ju det här är ju faktiskt alltså virtuella miljöer som finns idag och som används idag, och den vänstra miljön här som från Mozilla Hubs, det är ju i princip så som det såg ut för 20-25 år sedan också. Så där används ju faktiskt en del av den här väldigt enkla tekniken som fanns redan för 20-25 år sedan och fungerar i princip likadant som det gjorde då också. Men det har ju också blivit mycket mer använt. Alltså det här eventet som vi har idag skulle i princip kunna hållas till någon av de här verktygen. Och mycket av den här museet och science center-verksamheten har ju kapacitet att liksom utöka sitt fysiska rum med hjälp av den här typen av virtuella rum. Och det finns andra exempel som är mer naturalistiska också än just det här vänstra här. Men det är bara ett exempel på att det fortfarande används miljöer som är väldigt enkla i grafiken, just för att de gör det jobb som krävs. Och för det jobbet så kan det faktiskt räcka med en sån här väldigt rudimentär grafisk miljö. Vi har ju också, just det här med sensorer är ju någonting som har trätt in i museer och science center-världen. Att vi inte bara trycker på knappar och klickar på menyer och väljer i kiosker den här typen av interaktion, utan vi i våra alltså science center och museimiljöer eller andra sådana här publika kunskapsinstitutioner, bibliotek eller liknande, kulturhus, så är det ganska enkelt och tacksamt att integrera den här typen av interaktion som inte är så traditionell eller knapp- och menyinriktad, utan som kanske bygger på var man trampar med sina skor eller var man rör sig i rummet eller var man ställer sin kaffekopp, som är det högra exemplet här. Var man ställer sin kaffekopp så uppstår olika ljud som de här personerna har när de sitter och fikar där och så. Så att om man flyttar sin kaffekopp så ändras musiken. Och så. Det är ingenting som egentligen kräver något annat än att du sitter och fikar helt enkelt och sitter och pratar, och då uppstår interaktionen just i det som du ändå gör. Det är väl någonting som är en väldigt stor förändring som pågår inom detta, och kanske man kan säga pushas på lite av det här med coronagrejer, att vi kanske inte vill ha så mycket att man trycker på allting och så, utan vi kanske letar efter annan interaktion där vi gör gester eller inte behöver dela samma knappar eller den typen av sådana saker. Så det var som en liten parentes i det hela. Jag gör varje år ett projekt på Universium med mina studenter där vi just utforskar den här typen av ny interaktion och ny teknik. Alltså kan bara visa ett kort
videoklipp från senaste utställningen. Det är bara en minut. Ni kan göra tummen upp om ni hör ljudet här så ser jag det. Och förutom det här att använda och tillämpa ny teknik så är det just hela det här perspektivet med vad är, hur kan vi uppnå liksom ett deltagande, en engagemang och ett närvaro i den här utställningen eller i den här kommunikationen eller kunskapsinnehållet som man på något sätt vill förmedla. Och där är ju i den traditionella museimiljön eller den traditionella science center eller biblioteksmiljön så är det ju mycket det här att vi har ett facit eller ett innehåll som på något sätt ska förmedlas till en besökare. Och det där vi kan uppnå en hög liksom, vetenskaplig nivå på innehållet och säkerställa att det upprätthålls och så kan man förmedla ut det till en besökare. Och det kan göras antingen väldigt traditionellt som i den här naturhistoriska miljön eller med ny media eller interaktiva miljöer som den här interaktiva virtuella boken man kan färdas eller det här interaktiva trädet som vi har, kunskapsträdet här, två olika projekt. Men där är ju, det är ändå så att det finns ett fast, fixt innehåll som det bara är upp till besökaren att uppleva även om det är interaktivt. Så här finns det ju, det är inte så att interaktivt och deltagande behöver vara samma sak. Men i det mer liksom i en annan typ av kontext som kan skapa mer delaktighet är just det här att besökaren själv bidrar med sin data, med sin uppmätta data i form av sin puls eller vad det kan vara, eller sitt utseende eller vad sin antal steg eller vad det kan vara. Men det kan också vara åsikter eller val eller som i de här två fallen rent sin närvaro i miljön som sätter olika spår i den vänstra som någon form av ljusskuggor som stannar kvar i miljön och sen den högra en form av ljudklang som uppstår i miljön av att man befinner sig i rummet. Så antingen i form av medvetna val och input ungefär som vi gör den här konferensen där man kanske bidrar med sina åsikter men också att det kan vara genom sin blotta närvaro som man kan påverka miljön på något sätt. Det kan också ge någonting som höjer den liksom immersionen eller närvaron i miljön. Nej, men, en fråga där. Det här med att interagera med besökaren, då kan det handla om till exempel att man gör val som styr vilka scenarier som ska visas upp då i en utställning till exempel. Det kan vara, men om en familj besöker museet så kan det vara alternativa scenarier beroende på om det är en vuxen eller ett barn. Eller. Det är ju ett precis den här typen av trädstruktur, liksom förgrenande narrativ, det är ju ett sätt att lösa det på. Men ja. Då är ju också, och det är ju en nivå av deltagande. Där man i och för sig kan då, det som är följer med den typen är ju att där kan du på något sätt fortfarande säkerställa att allt innehåll som du har skapat är på något sätt sant så långt som vi vet i alla fall enligt naturvetenskapen eller vilken annan vetenskap som helst. Medan lämnar man det mer helt öppet för besökaren att själv bidra och vara delaktig och komma med input eller
Så då finns det också en risk att relativisera kunskapsinnehållet och göra det som att det är upp till alla att vara med och tycka och tänka, så att säga. Så där är ju en ganska en tydlig sån trade-off, eller ett känt liksom fenomen inom Science Center-världen, hur mycket man ska lämna ut till besökaren att vara med och bidra då. Mm. En väldigt viktig del för närvaron och interaktionen är just den här sociala aspekten av det. Det vill säga, om du tittar på de här klassiska fyra, eller finns i den här analysen i alla fall fyra typer av A, B, C, D, där vi kan se kunskapsinnehållet som den röda triangeln, interfacet som den blåa fyrkanten och människan som den gula cirkeln här. Där det spelar väldigt stor roll för hur man uppfattar eller hur, på vilken nivå man är närvarande, just därför att det kräver att träda in i ett virtuellt rum eller och fram och tillbaka med ett fysiskt rum och ett virtuellt rum. Det är ändå en tröskel att gå över, att liksom att gå in i ett virtuellt rum och acceptera de förutsättningar som gäller där. Och då är ju att andra gör det med dig eller är med dig på den resan är en väldigt stark faktor i det här skapandet av de överenskommelserna. Så det är en viktig del av analysen för att förstå närvaron också, att man tittar på den sociala närvaron av det här och inte bara titta på hur mycket, hur fint interfacet är, hur hög upplösning det är eller vilket bra kunskapsinnehåll det är, utan också på vilket sätt socialt som man tar till sig detta. Antingen då individuellt eller individuellt med varsin, som i B här, men fysiskt i samma rum, som ett grupparbete med ett interface, eller som i det fjärde där man fysiskt befinner sig på olika platser, men där interfacen i sin tur är online eller uppkopplade med varandra på något sätt. I olika exempel här, bara för att göra det tydligt, att i det övre vänstra här där du gör någon form av interaktion själv, det är bara du tillsammans med den här installationen, tillsammans med det här virtuella rummet i det här fallet då, där du gör någonting. I den övre högra där du bredvid någon annan interagerar, men det ger också en slags ingång till att acceptera eller vara en del av det här virtuella rummet. I den tredje nere till vänster där du tillsammans med någon interagerar med ett interface då, med en digital applikation. Och i den sista här där man befinner sig framför en installation, men där andra personer är online på andra platser och de representeras på den här skärmen som någon form av avatar eller figurer eller aktörer eller agenter helt virtuellt här då, där du liksom måste ge dig in i den här virtuella världen för att vara en del av det här virtuella rummet, där du liksom på ett sätt står utanför världen så länge du är i det fysiska rummet. Så det här är ju fyra helt olika nivåer av närvaro beroende just på hur den sociala strukturen ser ut. Det virtuella museet är ju många som pratar om, vad skulle det kunna tänkas vara för någonting? Vad är då liksom det virtuella i relation till någon form av museum eller science center? Ja, det är ju ändå så att det är, du har någon form av fysisk förankringsplats, du har någon form av fysisk arena, och till det kan man antingen tänka sig det virtuella museet är någon form av lager uppe på detta, någonting som man upplever samtidigt som man gör det fysiska besöket. Men det kan också vara en annan plats, någonting som expanderar det fysiska rummet till någonting som sker någon annanstans, ute i staden, någon annanstans, annan plats i världen. Och även i tid, att ett virtuellt museum är inte så knutet till just där och då under de 2 timmarna man gör besöket, utan det är någonting som man kan göra hemma eller i klassrummet före besöket, som man sen kan koppla till någonting som sker under besöket och som man kan fortsätta med efter. I ett rum som så att säga alltid finns där och alltid är öppet och alltid är tillgängligt. Men då är ju ändå kvar de här klassiska museer och science center utmaningarna även i ett virtuellt museum. Det här med attraktion och sen som skapar viljan av att använda det, intresse i själva interaktionen och möjlighet att reflektera och tänka efteråt. Den utmaningen har du ändå kvar i, liksom, i ett virtuellt museum. En väldigt intressant aspekt av det virtuella museet är just det här med tillgänglighet. Att man ser ofta det virtuella museet som någonting som är mer tillgängligt, öppet, någonting som man kan nå var som helst och
som gör det mer demokratiskt och gör det möjligt för alla. Och det är ju naturligtvis sant ur en synvinkel, men det är också uteslutande, får man inte glömma, att det finns ju många människor som är rädda för att använda den här tekniken, känner sig mer främmande, som inte känner som att det gäller dem. Och det kan också vara rent konkret så att om du är blind så kan du inte göra vissa saker på det virtuella museet, eller om du har andra begränsningar. Det kan också vara ekonomiska begränsningar som gör att visst, ett besök på det virtuella museet kanske kostar ingenting eller mycket mindre än ett dyrt museinträde eller Science Center-inträde. Men du kanske måste ha en viss typ av utrustning, kanske en dator, kanske en smartphone, kanske till och med ett VR-headset som sänker tillgängligheten. Men vi står ju på något sätt i den här, när vi ska titta på interaktion i relation till virtualitet, så står vi med den här på något sätt människan, eller många människor som på något sätt gör kopplingar och överenskommelse med det fysiska rummet som man gör. Man har ju med sig oundvikligen att man har levt i ett fysiskt rum och har med sig de förväntningarna och så vidare. Och den typen av överenskommelser och förhandling och interaktion som man gör där, oundvikligen i och med att vi är så att säga i vår fysiska kropp. Samtidigt som vi då ska göra andra överenskommelser med det virtuella rummet. För det virtuella rummet har ändå andra förutsättningar, har andra möjligheter, är både en begränsad värld men också en utökad värld där vi både har begränsningar och inte kan göra riktigt allt som vi kan göra det fysiskt, men det är också en värld där vi kan göra mer än saker vi kan göra fysiskt. Så där oundvikligen skapas olika typer av överenskommelser. Och där är ju en utmaning när man integrerar det fysiska och det virtuella i den här högt interaktiva kontexten, att man måste tänka på den här tröskeln och den här liksom, relationerna mellan de här världarna. Och där är ju liksom en grundutmaning skulle jag vilja föra fram här, att försöka när man gestaltar den här typen av miljöer att inte se det virtuella som en apparat eller en grej eller en skärm som man bara ställer in i vilken fysisk miljö som helst, utan där det gäller att för besökaren eller användaren, om man ser det bredare, skapa en enhetlig upplevelse som oavsett om det är vissa delar upplever man virtuellt, andra delar fysiskt, så ska det ändå vara någon form av enhetlig tanke eller koncept kring detta. Och det är lättare sagt än gjort, kan man säga. Men där gäller det att vara på något sätt medveten om var är man och vad är det fysiska, vad är den här fysiska planeten man ska ta på, och så den här skärmen där man kan resa till yttre gränsen av universum, och så en annan skärm där man kan resa in i en molekyl och se de minsta beståndsdelarna. Var kan människan så att säga greppa i sin egen fysiska 1-1-skala och förminskas och förstoras och färdas och skapa nya överenskommelser? Där är ju en jättespännande utmaning som kommunikatör eller förmedlare, så att säga, förmedlare av detta kunskapsinnehåll genom olika medier. Och jag skulle vilja säga att ett sätt att se på det här, att liksom lösa den här knuten, det är att just det här att försöka få ihop det virtuella fysiskt som ett koncept och presentera det i någon form av en scen där användaren eller många användare sen kan interagera med det här enhetliga konceptet, med den här scenen, och på så sätt få en förståelse som står utanför representationernas liksom materialitet, om man säger så. Alltså oavsett om någonting visas på en skärm eller som en modell eller som en person som kommer fram och pratar med dig, så är det ändå en del av en iscensättning av det här innehållet. Och det är det som användaren ska på något sätt förhålla sig till. Det är där jag tror att i det som man på något sätt kan lösa upp den här fysiskt virtuella knuten. För det blir ofta det här just om att det ställs det ena mot det andra. En fråga där, Josef,
som har kommit här, men just att det är ganska, när man gör virtuella museiupplevelser så är det ganska vanligt att man begränsar sig utifrån det fysiska museets möjligheter, när det egentligen inte finns sådana begränsningar. När man gör en virtuell replika av ett naturhistoriskt museum till exempel. Ja, precis. Ja, just det. Ja. Där hamnar man ju ofta lite i den här fällan att det virtuella blir nästan som verkligt. Men man utnyttjar kanske inte då riktigt möjligheterna av att man kan se temperaturer eller färdas till andra platser eller befinna sig på många platser på samma gång, eller bara en sån sak som att ett museum har ett tak. Det är ju i princip bara för att det inte ska regna på utställningen. Och det behöver ju inte ett virtuellt museum ha. Att museet har väggar är ju mest för att inte grejer ska försvinna. Och det är ju inte heller riktigt något problem i det virtuella museet. Så där, redan där så har man ju skapat en organisation utifrån fysiska förutsättningar som kanske hindrar förståelsen i ett virtuellt rum. Det virtuella rummet har egentligen helt andra premisser. Det är de premisserna man måste på något sätt plocka ut och renodla och förstå. Och utifrån de premisserna skapa ett virtuellt museum. Och hur det skulle kunna se ut, ja, det är ju upp till kreativ process naturligtvis. Och det finns intressanta exempel på det. Men det kanske inte utgår från en inskannad modell av en tegelbyggnad så att säga. Jag har ett case som jag jobbat med i det här. Det var att ta fram i en stadsutvecklingsprocess av ett nytt kulturhus för Lundby stadsdel i Göteborg. Så skapade vi, jag och Eva Eriksson, en annan forskare inom interaktionsdesign, det virtuella kulturhuset som en del för att informera den här designprocessen, för att skapa innehåll i det fysiska kulturhuset innan det skulle byggas då. Att liksom bidra till ett innehåll där det då i det här virtuella kulturhuset kunde pågå aktiviteter och plockas upp olika fenomen och aktiviteter som pågick, olika åsikter som pågick om hur man ville ha sitt kommande kulturhus och faktiska aktiviteter som pågår fysiskt, och knyta ihop detta på en virtuell plats och på så sätt utgöra en grund för programarbetet för det fysiska kulturhuset. Men också bidra till liksom ett identitetsskapande, för där uppstår ju processer och aktiviteter och utställningar och interaktion som på något sätt också var ett kulturhus, eller uppfyller mycket av det som ett kulturhus ska uppfylla redan i den här virtuella versionen. Och där blev det ju tydligt att i den här platsen kunde också vara som en just den här fysisk virtuell scen som jag var inne på tidigare, där det fysiska och det virtuella kunde mötas på den här platsen. Så det här är ju ett exempel, bara för att visa ett projekt som inte är på något sätt att man till exempel ska vara på det klassiska är ju mer att man gör en miljö som imiterar det verkliga, att man kan åka till Pantheon och gå runt där till exempel. Det finns ju en massa sådana miljöer och de är jättebra, det är inget problem med det. Men om man tittar på den här andra typen av virtuella platser som också kan blicka framåt eller vara med och forma någonting för framtiden, som kan vara också intressant ur det här perspektivet, att ibland kan också det virtuella vara föregångaren till fysiska. Det behöver inte vara så att det virtuella är kopian av någonting som redan finns, utan det kan vara det som faktiskt är originalet så att säga. Där det fysiska kulturhuset sen blir ett försök att plocka upp eller använda sig eller göra någonting av det här virtuella kulturhuset. Så att det kan man vända på steken också. Lite kort bara om trender här då, för jag har väl till 15 och 10 inklusive frågor här va? Ja precis, ja, men du, ja. Kör på du, vi har lite precis. Marginaler. Såklart är det ju en jättetrend, det är ju detta med att allting idag
kan vara smart och innehålla information. Det kan vara skor, böcker, pannkakor, fingrar, vad som helst kan idag innehålla intelligens och kan vara uppkopplade med varandra, och genom det så är saken också del av hela vårt internet och hela vårt kunskapsnät. Och det är ju någonting som kan utnyttjas och utnyttjas på inom museimiljön, och någonting som är som en stark trend att använda sig av, både naturligtvis mobiltelefoner som folk har med sig, men även andra smarta saker som förs in, klockor eller allt mer kläder och sånt som innehåller intelligens. Och även att byggnaden i sig, museibyggnaden i sig, kan vara smart och interagera med besökaren. Det är ju också någonting som har möjlighet att föra ut och expandera museet utanför museets väggar, genom att man har delar av museet som finns som sensorer eller delar utanför den fysiska miljön, ska vara i klassrummet eller hemma eller på ett torg eller var som helst egentligen. Det här förutsätter ju lite grann av nästa steg här med sensorer, att man just inte behöver trycka på allting medvetet och välja menyer, utan att man genom sensorer, både kroppsliga sensorer med hudkontinuitet eller puls eller pupillstorlek eller vad det kan vara. Man kan mäta saker på kroppen, men det kan också vara att man mäter någonting i rummet eller mäter närhet mellan objekt eller mäter Bluetooth eller vad som helst som man kan skapa fantastiska nya interaktioner med. Sen har vi ju hela utnyttjande av hela spektret här från liksom augmented reality som jag skriver här, men det är lite bara ett försök att försöka rama in ett helt spektrum här från den helt fysiska miljön till en fysisk miljö liksom lite förstärkt eller upphöjd augmented av digitala objekt, till en miljö som kanske är digital men förhöjd av fysiska objekt, till en miljö som är helt virtuell eller digital. Där skulle jag vilja hävda att det finns liksom ett kontinuum här från det fysiska till virtuella, där olika delar av ett museum, säg ett akvariehall eller någonting, skulle kunna vara på olika, ta tag i olika delar i det här spektret på olika sätt. Där det skulle kunna vara ett fysiskt akvarium förhöjt av virtuella fiskar, ett virtuellt akvarium med fysiska fiskar och ett helt virtuellt akvarium och ett helt fysiskt. Alltså allt det här, bara som ett kort exempel, allt det här kan ju pågå och berika varandra på olika sätt då. Artificiell intelligens naturligtvis är ju ingenting som undgår även museivärlden, just att man kan göra en miljö smart så att den också lär sig, den förstår allt eftersom när användare har interagerat, vad de har gjort och vad förmodligen nästa person kommer att göra, eller bygger upp en kunskapsbank, någon form av machine learning som kan förhöja upplevelsen för besökaren på olika sätt, eller förmedla vad tidigare besökare har gjort eller tyckt eller tänkt eller bidragit med. Man kan föra in ett citizen science perspektiv eller så i den här typen av angrepp då. Några bilder här från olika projekt som jag jobbat med här, studenter som jag har handlat, som har gjort ett meditativt rum där man kan interagera med växter genom att ta på dem eller prata med dem, och på så sätt så spelas det olika musik i rummet och ljussättningen blir olika, så en slags meditativ miljö där man ska ligga och avslappna och interagera med växter. Och det är någonting som man inte kanske kan göra i ett vanligt växthus, men det kan man göra om man förhöjer den här miljön med sensorer. Och det är också ett sätt att vara immersiv, att vara innesluten i teknologi, immersed in technology, utan att man egentligen behöver ha någon skärm eller VR-hjälm på sig. Man är bara inne i ett rum fyllt av växter, men de här växterna är inte som vanliga växter, utan de är intelligenta och kan prata med dig, kan reagera på vad du gör. Inte som en, ja, det finns ju köttätande växter som kan reagera på att man tar på dem, men även på nya sätt eller så. Så det, du kan ju vara immersed i technology utan att ha en skärm på dig på huvudet. Så att säga. Internet of Things.
Det var det här där man, det hade jag på en tidigare figur också, där man kan i den här installationen spela musik tillsammans fast man inte befinner sig på samma plats och inte kanske ens har ett musikinstrument, utan man kan även spela på helt andra random grejer och forma ett band tillsammans där man sitter på olika platser och spelar ihop. Både där några personer sitter fysiskt på universum och andra är ute och spelar hemma eller i klassrummet och så. Så där är ju stora möjligheter just med det här med att man gör saker smarta och kopplar upp dem med varandra och kan skapa spännande, interaktiva och immersiva upplevelser utifrån det. AI, neurala nätverk, kan också utnyttjas för att göra, förstå lite hur man själv tänker, hur man ser saker, som i det här projektet där man ska avgöra om en bild visar en muffins eller en chihuahua-hund, och ett litet spel kring det, och sen så tränar man ett neuralt nätverk som också gör samma sak, och man tävlar mot det här neurala nätverket och försöker klara den uppgiften bättre än, eller försöker bygga ett neuralt nätverk som klarar det bättre än en människa. Där kommer det här hela AI, machine learning-perspektivet in. Ett case för, vill du avbryta med frågan, Per? Ja, men jag har några frågor. Ska vi ta dem? Ja. I och med pandemin så har ju det här med VR-glasögon blivit lite mer eller mindre attraktivt än det var tidigare. Och å andra sidan så kan man ju se det här med 3D-kinematik-teknologi, alltså att man använder stora skärmar och en annan typ av 3D-brillor då, som är lite lättare att hålla ren och sådär. Är det någonting, hur tänker du kring det? Är det någonting som... Ja. Nej, den här typen av installationer som man ställer ut en hjälm ute i museimiljö och så ska många besökare dela på den. Den är ju mindre aktuell såklart. Men det är något som även av andra hälsoskäl tidigare också har varit lite tveksamt. Och jag vet att även alltså det universum tidigare varit besökare inte gärna tar på sig någonting som någon annan haft på sig tidigare. Och så det är... Jag tror inte att det kommer påverka det här jättemycket. Men däremot kanske det påskyndar det här med att hitta andra typer av lösningar. Du har din vanliga telefon framför ögonen. Eller, för den här cardboard-versionen av VR är ju väldigt enkel nu. Men är ju någonting som också utvecklas hela tiden. Jag tror att där du har med din egen device och den kan du använda till många olika saker, liksom att det är en versatile handheld device som du både kan använda som dator, som sensorpaket, som VR-hjälm, där du alltid är liksom inbyggt i samma device. Det är det som jag tror i så fall blir trenden. Sen har vi den andra trenden som där vi bygger stora visualiseringsdomar eller teatrar där var och en då med coronasäkert avstånd kan sitta inne i den här miljön och ha på sig mindre. Men det är kanske också någonting som man har med sig och ingenting som man lånar eller använder tillsammans. Men det är ju en mindre kostnad. Det finns ju till och med pappers- och plastgrejer där som funkar ganska bra, som är disposable så att säga. Just det, bra. Och sen var det en fråga kring det här fallet Lundby kulturhus. Hur fick ni medborgarna i Lundby engagera sig och påverka det virtuella museet, och hur var deltagandet? Det blev ett ganska högt och intressant deltagande, därför att där är ju en klassisk, om vi kan ta den frågan, så är ju det är lite bra till temat liksom hela dagen här, det är ju det här med kultur och stadsutveckling och så, men det är ju det att det är liksom ett känt problem att om man har en sån här, vad heter det, public hearing, där du bjuder in pratat på engelska om det här bara, så att, men det, du har en inbjuden tillfälle när invånarna får komma och tycka till om en stadsplan eller någonting. Då är det ett känt fenomen att det blir ofta ganska låg kvalitet på det här, därför det är antingen folk som gillar att gnälla eller som inte har något annat för sig som kommer på de här grejerna, plus vissa andra. Men det blir ganska svårt att formatera det här på ett bra sätt som gör att du får en bra kvalitet på inputen där. Andra försök som att använda sociala medier, Facebook-sidor där folk också ska tycka till, vad tycker ni om den här nya Hisingsbron eller någonting. Det blir också ganska
låg kvalitet på den inputen och man vet inte riktigt vad man ska göra med den inputen man får in där. Den är svår att validera eller göra någonting med. Det som vi kunde se i det här projektet var att genom att vi hade liksom, formaterade den här typen av exploratory intervention som vi kallade för och ställde ut den på busshållplatser och bibliotek och på Chalmers och på andra platser, så kunde vi få liksom ett mellanläge där vi fick folk att bidra och göra saker och komma med innehåll och även hemifrån faktiskt göra saker och inte bara tycka och tänka utan bidra med kulturaktiviteter, matcirklar, recept, spelningar och så vidare som kunde bidra där. Så att ja, intressant, men jag kan inte säga att det är en fantastisk success story, men jag skulle säga att det är ett väldigt spännande angreppssätt som är absolut värt att forska vidare på. Nu har vi skridit över tiden här egentligen. Ja, precis. Jag vet inte om du har några mer bilder kvar, annars så kanske vi får... Men bygga in på framtiden att nästa case är att vi på universitetet bygger det här Stena visualiseringslabbet till 2021. Där vi försöker ta med oss så mycket som möjligt av de här insikterna om att jobba med visualisering, jobba med vetenskapliga data. Kräver förståelse både om det virtuella och det fysiska. Jag kan inte visa så mycket eller säga så mycket om det i detalj för att det är lite hemligt så att säga. Men jag hoppas nästa gång, om jag blir inbjuden eller vi kan prata om detta, så kanske jag kan visa någonting om det här. Och i alla fall om ett drygt år från nu så hoppas jag att vi kan öppna dörrarna och visa upp det här. Ja. Våren 2022 bokar vi in då. Ja. Så har du moment 2022 så hoppas jag inte du sa. Nej, våren sa jag. Våren 2022. Ja, precis. Jag tror vi får stanna där. Det här som jag pratade om och den här presentationen kommer jag att dela sen så att den finns. Och här finns lite referenser från min avhandling och artiklar kopplat till detta som ni kan ta med er om ni vill läsa vidare om detta. Tack så mycket. Tack så mycket Josef. Intressant bidrag in i dagen.